Hej. Välkommen. Hörde du oss inte? Där fick jag. Hur ska vi? Jag är med min brorson. Kevin. Ja. Kom då. Vad så fint du har gjort det på scenen. Ja, han har byggt hur länge som helst. Han har hjälpt mig inte med någonting längre. Han bara får bygga och bygga och bygga. Ja, det är klart det är ju jag som ska stå där sen. Kevin. Olle. Hej. Hjälper du till med karaoke-showen på något sätt, eller? Nej. Han är bara med sin älsklingsfaste på turné hela sommaren. För det var kul, eller hur? Ja. Det ska vara roligt. Olle, kan du inte visa de här nya grejerna du har byggt? Men pappa, de är inte klara ännu. Kom, Barbro. Men Olle, det är totalt annorlunda förra året. Kevin, kolla på det ser. Kolla. Men oj, glödlampor, jag ser. Vad är det? Ingenting. Jag bara undrar hur det är. Allt är bra. Jag tänkte då det här. Om man vill lägga in en låt i din karaoke-maskin. Har det funkat? Ja, visst. För i så fall har jag nog tänkt sjunga. Är det sant? Ja, fast... det är inte riktigt bestämt än. Eller, det är hemligt. Okej, säg bara till om det är någonting du behöver så. Ja, det ska jag. Skulle du kunna ta in de där dunkarna? Ja, men inte Kevin där inne. Jo, visst. Jag ska bara ställa in dem här. Oj, har ni en fågel? Mm, ja, det är en fågel. Kan jag sitta på axlar och sånt då? Jag vet inte. Visste du att Barbro kommer hit samma vecka varje år? Hon har gjort det i 16 år nu. Okej. Okay. Jag håller på med scenen. Jaha. Den ska bli klar tills imorgon. Ska du ha den där ljusslingan kring skallen också, eller? Nej, det är dekoration till scenen. Okej. Har du tänkt att sjunga? Nej. Skulle jag stå och svinga till någon jävla karaoke-låt, eller? Så hon är helt koko. Mental störning eller något. Hon kanske vill ut om... Hon brukar vilja sitta på fingrar och sånt. Nå, men släpp ut den då. Vad heter hon? Ja, hon heter Lucky Blue. Och shit, dörren. Flög den ut? Jag vet inte. Hon bara stirrade. Sen sjöng jag ju riktigt bra. Just det. Riktigt bra. Kan ni skrika lite högre? Är du inte lite sugen på att sjunga eller vad? Nej, har jag sagt.
Jag är faktiskt 18 år. Oj, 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 så gammal gubbe. Men Olle ska ju funga. Jaha. Vad ska du sjunga då? Hur ska vi göra med Lucky Blue? Han är en förfärligt konstig fågel, eller hur? Den är ju rädd för människor. Ja, jag vet inte. Vadå inte vet? Det var ju du som släppte ut fågeln, eller hur? Du får svara när folk frågar. Han hann inte. Har jag frågat dig någonting? Nej, men det var jag som släppte ut fågeln, om du vet det. Men vad ska du sjunga då? Kjell, kom så går vi. Tuggummi. Var det sant det där att du skulle sjunga eller? Nej. Alltså? Nej. Olle, sover du eller? Strömmen har gått ner hos oss. Olle. Olle. Då tänder vi den här nu. Ja. Impressed? Nej, men det är inte så svårt. Man bara tar lite sådana och så seriesnoppar man dem och så lite högt själv sådär. Bara seriesnoppar? Det är ganska svårt att sova när man har druckit. Asså. Alltså. 56 sekunder. 2 minuter. 2 minuter säkert. Skrattar åt.
Jag vet inte. Jag vet inte om det är bra att jag har utvidgat min repertoar, men svenska klassiker liksom. De kanske bara vill höra Elvis. Du är ju Elvis, Kjell. Jag tror inte de bryr sig. Men du vet, vi måste ju se till att alla får en chans. Det går liksom inte att du sjunger mer än förra året. Nej, nej, visst. Dra den då, ska du gå in? Olle då? Han pratar inte med någon. Nej, det är ju det jag menar. Det är det jag menar, men är det inte bra att han jobbar här, eller? Jo, det är klart att det är. Det är väl jättefint här. Han kan ju ta över campingen och så kan jag börja turnera med dig istället. Karaoke-kung, karaoke-drottning. Det är väl bra? Full jag var ju bara. Så jävla bakis. Ja. Vad ska du göra? Jobba eller? Ja, jag tänkte fråga dig faktiskt om du vill hjälpa till. Nu? Ja. Nej. Okej. Okay.